Ja, det är mycket snack om junisar i Djurgården just nu, men det finns åldersmän som är duktiga också. Ja, Falken är ju jättebra idag. Så det är, nej, vi äldre får väl ta tag i det också. Och du var nära att göra hattrick. Du ska få berätta lite om målen. Ja, det var väl två mål som var nästan identiska. Första får styr väl Bomidén in pucken framför mål och jag vispar till. Och andra skjuter väl Honken lite vid sidan om som studsar på benskydd. Och det var ungefär samma läge som första, så det var bara att vispa. Det var en lite märklig match. Ni hade mycket fast utan att skapa några lägen. Sen kommer Frölunda tillbaka lite in i matchen och sen bara rycker ni ifrån dem. Ja, det var väl så. Jag tycker vi andra perioden när de gör 1-1 tycker de har matchen. Och sen tycker jag Micka gör en jättebra tackling här som tänder hela laget och får igång oss allihopa. Så det var jättebra. Visst är det ganska stört med en liten 17-åring som tänder där? Nej, men det är jättebra i sådana här matcher när det... Så det är ju grymt roligt att se att de kliver fram och allting. Och jag tycker han har klivit fram varje match han har spelat. Så han är någonting att se upp för. Förvånas du fortfarande över hans prestationer? Nej, utan vi har ju sett vad han kan där ute. Och han är stor och stark och bra med pucken också. Så det är ju och bra skott. Så han har väl det mesta. Viktig seger också. För nu måste man ändå säga att ni kan börja ladda för slutspel. Ja, det var jätteviktigt att vi får lite matcher här i rad som vi vinner. Och bygger upp självförtroende. Och jag tycker vi har spelat bra hockey. Försvarsmässigt och anfallsmässigt, så det ser bra ut det här. Livet leker för oss djurgårdare just nu. Ja, det är jätteskönt. Det är jätteroligt att det funkar bra för oss och publiken är här och stöttar oss, och det betyder jättemycket.